Statsminister Olof Palme sköts till döds den 28 februari 1986, strax efter klockan 23.20 på kvällen. Idag intervjuar vi före detta polismannen Conny Andersson om hans tankar kring mordet samt begrepp som korruption och konspiration. Vi tar även upp om det fanns krypskyttar på taken kring mordplatsen samt även lite om Jaira-affären och Estonia-katastrofen. Vem mördade Olof Palme? Den frågan finns kvar sedan 1986, den 28 februari. Idag kommer jag att prata med en före detta polis som enligt sig själv har blivit jagad både av media och internt inom polisen. Han har jobbat 20 år i polisiärtjänst. Vi kommer att prata med Olof Palme. Vi kommer att prata om vad fakta är för någonting i Palmeutredningen. Vad är sanning? Vi kommer att eventuellt också fördjupa oss i andra ämnen runt omkring det som kallas för korruption. Idag är det dags att prata med Conny Andersson. Du har varit polis. Ja. Om jag ställer frågan till dig, vem mördade Olof Palme? Så kommer du givetvis inte att svara på den frågan nu. Nej. Men du kommer att ha ett svar senare under den här intervjun. Absolut. Vem är Conny Andersson? Du får en liten stund att berätta vem du är och sen så går vi rakt in i palmutredningen och fortsätter att fördjupa oss där. Varsågod Conny. Ja, Conny Andersson, 54 år, född på Södermalm i Stockholm som tredje generation söderkis. Och har varit Stockholm trogen i hela mitt liv egentligen. Idag så bor jag på landet, som man kallar. Många skulle kanske inte säga att det här landet, men Sigtuna utanför Stockholm. Där bor jag på den här herrgården tillsammans med min fru och driver en medveten skola som grundar sig på indiansk spårteknik. Min historia är att jag tidigare jobbat som polis i 20 år och kom väldigt djupt ner i mitt spårande, mitt undersökande, vad som styr vårt samhälle, vilka problematik som finns i vårt samhälle här. Och det är också fick ta konsekvenserna av att se sanning och att sedan bli utsatt för försök att tysta denna sanningen. Du har jobbat med polisiär verksamhet. Mm. När började du med det? Jag började polishögskolan 1991. Då var jag 25 år. Några år efter Palmes frånfälle? Jajamän, precis. Och varför blev du polis? Ja, jag ville ha ett yrke som skulle ge mig mer än en lön. Jag ville ha ett yrke som ger mig meningsfylldhet. Som kunde utveckla mig till en god människa. Mm. Att kultivera mig själv. Det vill jag. Och det såg jag. Att polisyrket kunde ge mig en meningsfylldhet att kunna hjälpa samhället och människor. Till någonting bättre. Så du ser det här med polisiära yrket som en ideell verksamhet? Eller? Ja, det gör jag. Absolut. Jag är en stor idealist. Du har länge levat under ett litet hot. Du fanns med på en dödslista under din tid som polis. Ja, det gjorde jag. En dödslista som polis. Hur känns det? Ja, som yrkesman så tillåter man sig inte att bli rädd. Utan man blir bara mer skärpt. Mer närvarande. Nu i efterhand så vet jag ju att jag var ju rädd. Men den stressen omvandlar till en skärphet och en ökad närvaro som jag sen har använt för att kunna bli bättre på att se sanning. Och vad det gör med kroppen, det är att du lever i krigstillstånd dygnet runt. Ett hot är inte en bäst för datum, utan det kan pågå hela livet. Du vet inte när det sker. Det kan komma runt det hörnet. Det kan komma när du besöker den här restaurangen. Det kan komma när du sitter i den här tunnelbanevagnen. Du vet aldrig. Så sinnet är alltid på. Och det tröttar ut kroppen enormt. Och det gör också att du blir väldigt trött i att också vara vaksam. Problematiken med det som jag ser med mig själv i tidigare historier, men också hos andra människor som blir utsatta för allvarliga dödliga hot, det är att du börjar mer och mer dra dig tillbaka och skapa ditt eget inre fängelse. Du slutar att
vara så social utåt sett. Du undviker offentliga platser. Du drar allt mer och mer hem och stänger in dig. Mm. Och det är absolut det värsta och svåraste saken egentligen med att forma allvarliga hoten. Mm. Du gör det mindre. Det får man absolut inte göra. Den här dödslistan som Conny har varit utsatt på, den är han fortfarande inskriven i. Om han nu skulle göra vissa uttalanden som är ofördelaktiga för någon. Conny har idag ett lugnt och stilla liv. Han gör lite andra saker om polisiär verksamhet idag. Lite roligare saker. Lite roliga saker. Träffa roliga människor. Just det. Bra. Du var ju en polis, Conny, som aldrig någonsin har avlossat ett skott. Ja. Låter inte det lite väl konstigt för att vara polis? Ja. Ja, om man tänker sig att poliser ska motsvara de actionfilmer och serier som alltså tv och film så låter det ju konstigt. Mm. Men det finns ju också en professionalitet i att inte behöva verka med vapnet. Vapnet är ju ett verktyg, precis som en skalpell för en läkare. Och den använder man med kärlek och inte med hat, rädsla eller någon annat negativitet i det. Utan det måste... Ett vapen som kärlek. Kärlek. Du använder som kärlek. Du använder för att stoppa ett våld. Du stoppar en farlig situation. Du gör inte för att skada någon i första hand, utan gör för att stoppa. Och det är för deras skull, för min skull och för samhällets skull. Då. Och med den kärleksfulla intentionen så kan du handla mer öppet och förlåtande. Istället för om du lever i rädsla så kommer du också reagera utifrån en litenhet i form av flykt. Och du gör sämre bedömningar också. Så i kärleken, i den här närvaron, i den här styrkan som du kan behålla det i en väldigt, väldigt farlig situation, så kan du ju också omvärdera besluten och skjuta eller inte skjuta. Men jag tränar mig själv, det är att jag ville skjuta, så att säga, för att det inte ska finnas något hinder. För den människan du möter, den läser dig på en gång om du verkligen vill skjuta. Den synar din bluff. Så om du säger så här, stå stilla eller jag skjuter dig. Och den personen ser igenom din bluff och säger, vad ska du göra? Ska du skjuta mig eller? Och jag tvekar. Då säger han, du kommer inte skjuta mig. Men så du måste vilja, du måste ha en intention. Och då måste ta bort ditt hinder. Beslutet måste vara klart. Redan från början. Innan du går till jobbet. När du tar på dig uniformen, tar på dig ditt vapen, så måste beslutet vara klart redan. Och i det här beslutet måste du omfamna din ram för din moraliska aspekt. Du måste kunna stå för dina beslut. Och då gjorde jag så, som en del av mina snutar. Också gör det. Skillnad på poliser och snutar också. Vad är det för skillnad? Poliser, de tjänstgör, snutar, de är där för att göra en förändring på världen. De har en passion för det. Okay. Så när du då har det här beslutet så kan du också leva med de här besluten också. Det är det som är det viktigaste. Och då skapar du målbilder i dig. Du har en grön bild och en röd bild. Olika scenarier som du ser. En människa med en kniv på 5 meter. Det är en grön bild, skjut. En röd bild, det är en person som kanske är obeväpnad och kanske mindre i storlek än vad jag är. Ett bombbälte, ser ja, du inte. Ja, precis. Det ser man inte. Och då blir det en röd bild. Så för du måste komma till ditt beslut, du måste hitta dina faktorer i den här bilden. Så då blir det grön bild. Och då blir det så här, varför ska du inte skjuta? För tvekan dödar. De flesta skjutningar du ser idag så är det i ren panik. Och den vanligaste skjutavståndet, vet du hur långt skjutavståndet, den vanligaste skjutavståndet mellan polis och gärningsman är? Det är ganska långt idag och det var ett kortare tidigare, misstänker jag. 2 meter. 2 meter? 2 meter är det vanligaste skjutavståndet. Det är nästan påsittande så här nära. Och då, det är för att polisen har väntat för länge. Och då skjuter den panik och då blir dödande skott istället för att skjuta tidigt. Men då är min nästa fråga, är det skillnad på de som utbildas som poliser nu och de som utbildades förr? Är det skillnad på skolor inom polisen
när det gäller detta? Eller är det en ny typ av poliser som ska vänta så länge som möjligt? Eller vad? Det är en jättebra fråga. Och både ja och nej är det. Jag jobbar som lärare på polishögskolan som vapentaktiklärare. Och jag ville förändra de här skjuttavlorna från att vara liksom en bröstkorg. Och tavlans högsta poäng ligger över hjärtat. Och jag menar på att vi skjuter för att döda folk. Och det är inte det som är lagens syfte, vår polisuppdragssyfte. Utan syftet är att stoppa våldet. Om du skjuter och träffar i pekfingret eller stortån och personen stannar, så är det bra. Eller du skjuter snabbt varningsskott och den stannar, så är det också bra. Så i Sverige så har vi en väldigt vacklande syn på vapen. Det är fult med vapen i Sverige, samtidigt som vi har vapen. Men vi får inte använda det. Och det finns det här med Ådalen 31 och militären sattes in mot demonstrationer och det här. Så det finns en väldigt svårighet, en osund faktiskt möte vad det gäller med vapen. Vapen är ett verktyg, ser jag. Vad är det för vapen som finns hos polisen idag i relation till vad man hade 1986? Jag vill bara liksom, finns det någon skillnad i vapentyper? Grövre, mindre, grovt idag eller? 86 då så hade den nya nuvarande vapnet börjat komma. Det är Sig Sauer 9 mm då. Och den grövre kalibern kom för att det var kommit ett antal skjutningar med polisgärningsman där man var tvungen att skjuta så många skott. För den tidigare vapenkalibern var 7.62 och det var en Walther PPK, du vet, James Bond-pistolen. Och den var ganska klen. Och jag tror det avgörande momentet var, det var en svärdsman nere, jag tror det var Malmö, som gick runt och högg ner folk. Och ett antal poliser omringade den här svärdsmannen. Och de sköt, jag tror det var 14 skott och liknande, det här var länge sedan då. Och han fortsatte att jaga poliser. Och vid en situation så satt han sig gränslig över polisman och skulle hugga ihjäl den här polismannen. Och då sköt man, och då sköt man dödande skott. Och då menar man på att det är bättre att ha lite grövre kaliber för att kunna slå ut ett ben, alltså själva benet i kroppen, så att du faller ihop, än att du ska skjuta så många skott, vilket ökar också risken för omgivningen då. Och sen då 80-talet, 90-talet, så man började utrusta polisen med 9 mm och med Sig Sauer-pistolen då. Så idag på senare år så har man också börjat med hollow point ammunition. Det vill säga en ammunition som när den kommer in i kroppen så svampar den upp. Vilket är förbjudet i krig. Det anses vara den ökar skadeeffekten. Så det är förbjudet att använda det egentligen. Med undantag för polisen då. Och man använder det som jaktkula för att öka blödningen i kroppar. Är tanken här att vi ska öka blödningen på de som vi skjuter som poliser? Ja, för att det ökar stoppeffekten. För att när kulan kommer in också så är det mindre risk att den fortsätter genom kroppen och träffar andra människor i omgivningen. Och kanske förvärra organsplittring också. Det gör det. Skadan blir mycket värre. Men den kan också få en större effekt, att du behöver kanske skjuta mindre antal skott då. Det är det som är förhoppningen. Men det är en problematisk ammunition, det är det ju. När vi tittar på Palmemordet så fanns det lite grövre vapen än pistoler, det var revolvrar som påstås ha varit mordvapen på Olof Palme. Hur ofta använder vi den typen av vapen hos polisen överhuvudtaget? Nej, alltså, de grova vapnen finns egentligen inte inom polisen. Det finns tillstånd att använda vissa situationer. Och sen finns det ju specialenheter som har då automatvapen också och prickskyttevapen, som piketen, nationella insatsstyrkan till exempel. Och de här insatsgrupperna som finns i olika delar av länen också. Men i princip så, polisens vapen, det är ju egentligen Sig Sauer-pistolen. Så finns det en K-pist också som heter MP5, som också är samma ammunition egentligen som till pistolen. Så. Det var lite grann en vapen det, ja. Och vi är tillbaka lite grann i tiden. Vi pratar om tiden före Conny Anderssons inträde. Conny började i början på 90-talet. Mordet på Olof Palme var ju 1986. Du har ju pratat någonting innan att du fanns med på en dödslista. Du hade en hotbild. Ja, just det. Och den hotbilden kom av någonting. Vad?
Det var så att jag och några snutar då, vi bestämde oss för att vi ska gräva djupare i den organiserade brottsligheten i förorterna där vi jobbar i Vänningby. Mm. Och ju djupare vi grävde, ju närmare kom vi kärnan för organiseringen, var de kommer någonstans ifrån. Då såg vi nätverk med advokater, till revisorer, till ledare, politiska ledare, till poliser. Och när vi kom så djupt så blev sanningen för farlig för det här nätverket. Så hoten mot mig och mina kollegor blev så allvarliga. För att vi gjorde någonting som många poliser inte gjorde. Vi gick efter orsaken istället för symptomen. Mm. Istället för brotten så gick vi på orsakerna. Och då började det bli förändring på riktigt. Och de här maffierna som vi jagade, de kom inte undan oss. De kom undan länskrim, Säpo och de här specialenheterna. Men vi jobbade på ett helt annat sätt. Vi jobbade med observation. Vi jobbade med snutkänslan som vi kallar det för. Det vill säga att vi kunde känna av vad som var rätt och fel. Vad som var sant och falskt. Och vi också involverade befolkningen. Som berättade för oss exakt hur det gick till. Vad de här brotten gick till. Och då jobbar vi verkligen som folkets polis. Och vi jobbar mot orsaken. Och de här maffian, de blev ju alldeles förvirrade, för de var inte vana med poliser eller snutar alltså som kunde jobba på så djupgående på orsaksresultat. Så deras enda sätt var att stoppa oss, det var genom att hota oss till livet. Och i och med att vi var ganska få, vi var 5-6 stycken snutar i ett distrikt där finns kanske 250 poliser. Så var det lättare att hota bort de här få, 5 stycken, än att hota hela distriktet så att säga. Så hotet var mot oss som gjorde skillnad. Och det som är intressant är ju att ju mer du fiskar upp, ju mer problem du synliggör, ju mer kliver då polisledningen in och säger stopp, det här, nu får ni inte gräva mer. Och det var där vi också började se sammanhangen till den institutionaliserade korruptionen här i Sverige också. Hur förortsgäng, maffiagäng, kriminella, men också kriminella tjänstemän och annat samverkar med varandra. Jag tittar tillbaka lite grann. Mm. Jag tittar tillbaka till det vi kallar för baseballligan för många, många år sedan. Vi pratar 80-talet, början på 80-talet i Stockholm framförallt. De var ju ganska framgångsrika. Ja. Ni var också framgångsrika. Mm. Det var vi. Mm. Hur länge fick ni hålla på? Vi fick hålla på tre, fyra år. Mm. Sen var det godnatt. Mm. Baseballligan, hur länge höll de på? Oj, ja, kan det vara 10 år, 15 år? Ja, jag kan tänka mig det. Och vad hände sen? Det blev ju så stor som folkstorm kring deras brutalitet. Mm. Mm. Så polisledningen gick ju in och splittrade det här teamet, det här gänget då, på olika distrikt. Mm. Men de hittar oftast varandra, för de är ju vänner också till varandra. Det jag har förstått nu också att delar av baseballligan har Conny jobbat med i ett senare skede på 90-talet. Mm. Och du har jobbat med några stycken som varit omtalade i palmutredningen. Ja, absolut. Som också har fått lite dåligt rykte kanske. Mm. Kan du berätta någonting om det? Ja, en av dem träffade jag på tidigt i min karriär. Då var jag ung aspirant och sen polisassistent. Och väldigt snäll och omtänksam och god människa kan uppleva honom som då. Och han ville väl. Och jag tror att jag vet inte vad som hände under baseballligans tid så att säga. Jag vet bara att jag träffade på många kriminella människor som var livrädda för baseballligan som berättade hur mycket stryk de hade fått. Och det är olagligt, man får inte slå folk. Så de var väldigt hårdföra och vilket skapade väldigt mycket politisk press på att splitta de här gruppen som sådan. Men de var ju framgångsrika. Det var ju ni också. Mm. Vad är det som skiljer er från baseballligan? Ja, vi var ju inte kriminella. Medan baseballligan höll ju på med många kriminella och misstänksamt kriminella åtgärder. Så att säga.
Bland annat så finns det historia att de tog in prostituerade in på polisstationer på Norrmalm i bastun och hade sex med dem där. Och det, finns och det har ni aldrig gjort i... Nej, fy fan. Det är, alltså, snut, då är man moralisk och man jobbar och man lever med att vara god. Mm. Och inte utnyttja utslagna människor. Mm. Ni var rätt framgångsrika. Mm. Och det var i Västerort. Och det var Västerort, ja, i precis. Stockholm. Ja. Varför använder inte polisen ert arbetssätt idag? Vad är det som gör att de inte får lov att använda ert arbetssätt? Alltså, poliser får inte jobba så. Hur var ni framgångsrika i ert arbete? Vad är det som skiljer ert arbete från dagens polisarbete? Ja, vi ställde frågor. Vi undersökte och vi sökte orsaken hela tiden. Mm. Och varje gång när vi gick till vår polisstation, till vår arbetsplats, så gick vi automatiskt in och började söka på den senaste brottsstatistiken. Vi gick in på senaste anmälningar, vi läste in anmälningar. Vilka som var aktiva, vad de gjort för någonting. Man såg vilka bilar som var aktuella, vilka bilar som var stulna. Mm. Och när vi rullade ut så hade vi ett antal människor som hade förtroende för oss. Det var några i korvkiosken, det var några i restaurangen som hade kontakt med alla de här kriminella. Och vi hade liksom boende som kände igen oss, som vi var öppna, vi var liksom vänner med människor, så att vi hade förtroende för människor. Och det är det vi saknar mycket idag, att vi har tappat relationen mellan poliser och medborgare. Menar du på att detta har lyckats upp och blev värre och värre? Ja, det har absolut blivit. Till exempel om man tittar på Roslagen. Mm. Roslagens polisdistrikt, som är Stockholms största till ytan distriktet. Då. Mm. Det är ju 5 kommuner. Mm. Och efter ett antal omorganisationer så var det ju så att i början så var det ju Danderyd eget polisdistrikt. Täby har varit eget polisdistrikt. Norrtälje var eget polisdistrikt. Och de hade ju så här 4-5 bilar i varje distrikt. Mm. Nu är det kanske 4 bilar tillsammans på de här 5 kommunerna. Mm. Och nu är det inte längre Roslags kommun 5, utan de är de inslagna, hopslagna med Sollentuna till Jakobsberg, ända upp hit till Märsta. Det är gigantiska avstånd och det blir allt fler färre poliser och allt större anonymitet mellan polismännen och de som bor här. Det går liksom inte att ha en relation längre. Mm. För det åker mellan långa, långa avstånd. 1986 så fanns det fler poliser som patrullerade på gatorna. Idag är det mindre. Mm. Ändå så är mordet på Olof Palme outklarat. Ja, varför det då? Varför det, Conny? Kan du berätta? Ja, men det är uppenbart för att lösningen inte får komma fram. Lösningen får inte komma fram? Nej. Varför får inte lösningen komma fram? Ja, för att det är ganska uppenbart att de som är ansvariga för den utredningen, de ljuger. De ljuger hela tiden. Och titta bara på den ansvariga förundersökningsledaren, spaningsledaren Holmer, som klev in tidigt här. Mm. Spaningsledaren, han har ingen direkt polisiär erfarenhet och inte avlösa mord uttaget. Som är då knuten till det socialdemokratiska partiet och till Ebbe Karlsson och hela det här. Och jag som snut, jag som undersöker brott och mysterier så att säga, för att ta reda på sanning och som professionell spårare. För mig behöver jag bara några fakta, några bevis, några spår, så vet jag att den officiella förklaringen, bilden är lögn. Till exempel Holmer, han sitter i sin bil med sin chaufför på Sveavägen när Palme blir skjuten. Finns det bevis för att han satt där nere? Ja, det finns bevis. Hans chaufför har gått ut och berättat det. Officiellt så sa då Holmer, han är nu i himlen, sa ju Holmer att han var i Dalarna. Så han ljuger och säger att han är i Dalarna. Men i själva verket var på Sveavägen när Palme skjuts. Men om jag säger så här, även om Hans Holmér har varit på Sveavägen och påstås ha varit någon annanstans egentligen, vad har han med mordet att göra? Ja, det kan vi undersöka. Och varför ljuger han? Och varför är den på
polischefen på Sveavägen som får då också utredningsansvaret på Palme. Mm. Om man också är personlig vän med Palme och till Ebbe Carlsson. Alltså för mig blir det direkt, det luktar illa. Det är någonting som inte stämmer här. Och varför ljuger man? Jo, för man döljer någonting. Och brott kan bara finnas om det döljs. Så fort du ser brottet så kommer brottet uppklaras och det kommer att avslöjas. Så lögnen, döljandet, är ju förutsättning för att brotten kan fortgå att pågå. Om jag säger så här då. Om en person gör ett brott, då är det en person som känner till det. Om det är fler än en person som gör ett brott, vad kallar man det för? Korruption? En konspiration, exakt. Konspiration, och det pågår ju hela tiden. Ordet konspirationsteori, som jag tror att du kanske är lite ute efter här också. Mm. Det har ju blivit ett skällsord att kränka människor. Och konspirationsteorin skapar som etikett för att förlöjliga människor vid John F. Kennedy-mordet när han mördades i Dallas 1963. För att människor börjar se så här att de ser när John F. Kennedy blir skjuten, hans huvud flyger bakåt. Och sen så säger den officiella bilden att mördaren står bakom uppe i tornet. Eller i ett höghus och skjuter honom bakifrån. Men har man ögon och man har en undersökande nyfikenhet, då ser man ju att det skottet kan inte få att huvudet åker bakåt. Det skulle åka framåt. Och tittar man bara på bilderna och så ser du ju också sanningen. Det är flera skyttar som skjuter. Och det är samma sak här. Varför döljer man? Jo, det är för att det finns någonting mer att undersöka. Och i ett rättssamhälle som bygger på sanning, rättvisa, men framförallt transparens, så är det direkt misstänksamt om någonting ljugs eller döljs. Det är samma sak med Estonia och mycket andra, 9/11 och sådana saker, som man då kallar för konspirationsteorier. För att dölja människors nyfikenhet och längtan till sanning. Mm. Och då får man det epitetet på sig. Du är konspirationsteoretiker, det vill säga du är dum i huvudet i princip. Mm. Men konspiration, det finns hela tiden. De flesta brott är konspirationer. Så det har missbrukats. Ordet konspiration är alltså missbrukat. Och folk missförstår ordet konspiration som om det är någonting som är osant. Ja, exakt. Är det så vi skulle kunna sammanfatta det? Att folk tror att saker och ting är osant för att det är en konspiration. Ja. Istället för att det är någonting man gör i lönndom. Ja. Tillsammans, mer än en person. Det är egentligen det som är konspirationen. Ja, och det är ju förutsättningen för att brottet ska kunna nå till sin fullbordan. Det är ju också att konspirationen i hemlighölls. Det är som också konspirationen på mordet på Gustav III till exempel. De konspirerade ju hemma hos Pektins palats mitt emot slottet där. Och det var ju liksom hundratals adelsmän som var involverade i den här konspirationen. Och det var en person som blev dömd för här och han fick smaka ett bäst. Ja, det var precis. Jag tror det var 4 eller 5 som blev dömda för det. Men det var en som fick dödsstraffet så att säga. Några fick gatloppsstraff. Ja, just det. Och det är inget roligt det heller. Nej, det är inte. Vi tittar lite bakåt i tiden, 1986. Mm. Ja. Du har jobbat med delar av baseballligans företrädare. De behöver inte vara inblandade i mordet på Olof Palme, men du har kanske en annan syn på det hela. Ja, de är ju identifierade på plats. Och enligt de uppgifter som jag har fått, det är ju att de är också lediga på platsen. Så varför är de lediga i tjänst? De har walkie-talkies och vapen. Så det är ett antal poliser från den här så kallade baseballligan som finns på platsen. Och tittar man också, om vi tittar på tillbaka till själva kärnan kring Palmeutredningen, Holmér. Holmér anställde ju flera utav de här senare baseballligan som sin personliga livvakt. Så Holmér har ju den här baseballligan som sina grabbar
som gör jobbet. Och det var Holmér som också startade baseballligan från början. Mm. För det var så under tidiga 80-tal, det var allt mer gatuvåldsproblem. Mm. Och då startade då Holmér gatuvåldsgrupper för att få stopp på de här ökade våldet då. Så baseballligan är alltså en skapelse som Holmér har skapat. Och nu börjar ju se saker och ting börja sitta ihop. Holmér är på Sveavägen, fast han ljuger om det. Baseballligan finns på plats. Dekorimamannen är en del av baseballligan. Står på platsen, identifierad på skjutplatsen. Två minuter tror jag att det var innan skottet smäller. Identifierad av två kvinnor. Får jag bara fråga här. Mm. Den här dekorimamannen, står han på plats och bevakar? Eller du tror att han har skjutit också? Ja, jag vet ju inte om han har skjutit. Jag vet ju att vad jag vet, det är ju vad vittnena säger. Det är ju två finskor som känner igen den här dekorimamannen. Och de går fram till honom och sen så hör de att han har en walkie-talkie, för den pratar utifrån hans jackficka. Och så ser de också att han har en revolverpistol under jackan. De här kvinnorna har ju sedan tagit tillbaka den här redogörelsen. Ja. Har de verkligen namngivit den här personen, dekorimamannen, och sen bara tagit tillbaka det? Eller har det blivit något missförstånd någonstans? Ja, det vet ju inte jag. Utan det enda jag vet, det är ju vad de har sagt. Mm. Och när de sa det så var de ju väldigt övertygade om att de kände igen den här personen. Om jag har förstått allting rätt så lutar det i ditt resonemang som om det här skulle vara en konspiration. Ja, absolut. Det är uppenbart. Och vilka är parterna? Finns det utländska krafter? Finns det inhemska krafter? Mm. Och vilka är de i så fall? Ja, om man tittar på rollen då, som i en film då, så kan man ju se det att Palme och Lisbeth, de har avtalat att de ska gå på bio. På Sveavägen på Grand. Och just vid det här tillfället har de avsatt sig livvakterna från Säpo. Mm. Så Säpo är inte med så där de andra skulle vara med. Och då är det ju också lite märkligt att just det här händer. Att Säpo inte är med. Men Holmér är med. Och baseballligan är med. För mig blir det ganska uppenbart att den officiella bilden är ju lögn. Det är ju någonting annat som är i görningen här. Jag lyssnade även på en annat vittne, en utredningsman som du intervjuade. Mm. Och han berättade... Vem pratar vi om nu? Vad heter han då? Kai Hane heter han, ja. Utredningsmannen där. Jag lyssnade på honom också. Och när han sa det att skottet kom ovanifrån för att gärningsmannen gick fram med en tung pistol som lutade neråt, så tror jag inte på det. Jag tror inte det. Jag har skjutit väldigt mycket pistol. Har du skjutit revolver? Ja, absolut. Jag skjuter det mesta. Jag har tävlat i praktiskt skytte också under många år. Även Magnum? Ja, jag har inte tävlat i Magnum, men jag har skjutit Magnum också. Hur är det att skjuta med den typen av revolver? Ja, den slår väldigt hårt. Den sparkar, man säger så. Att handen flyger tillbaka kraftfullt då. Kan man skjuta två skott ganska snabbt med en Magnum? Allt är möjligt. Det beror på skjutteknik bara. Mm. Om du skjuter med två händer till exempel så kan du skjuta snabbfull. Även om du kommer sprida skott. Men du står på nära håll så spelar det egentligen ingen roll. Mm. Men det är inget ultimat vapen att skjuta snabbt med. Utan då är det bättre att ha en 9mm pistol till exempel. Där kan du skjuta mycket snabbare. Och där kan du hålla ner vapnet också utan att rekylera hela tiden. Om du tittar på skjuttekniken här, är detta någonting som polisen skulle kunna göra? Att skjuta på det här sättet? Blir ni utbildade inom polismyndigheten för att skjuta på vissa sätt? Är detta någonting som känns igen? Alltså själva... Tekniken kring skjutningen på Olof Palme. Ja, det där var ju en ren avrättning då. Mm. Men om man tittar då på Kai Hanes då, förklaring på skottet kom uppifrån. Mm. Han menar på att vapnet var nedtryckt så. Jag tror ju mycket väl att det kan komma ett skott från något tak. Och om man tittar då på då tidiga avrättningar av presidenter och statsministrar. Om man tittar på John F. Kennedy så var man på taken bland annat och sköt ner på
på Kennedy. Och då hade man flera skyttar. För har man en sån här operation, då kan man inte bara lita på att en skytt ska kunna göra det här. För misslyckas den, att vapnet blir fel eller någonting annat går fel, eller någon blir upptäckt, ja då misslyckas hela operationen. Så ofta så har man flera skyttar samtidigt. Och varför jag tänker så? Jo, det är bland annat att obduktionen, obduktionsrapporten av Palmes kropp, den är ju hemligstämplad. Och varför vill man hemligstämpla det? Jo, för jag tror att börjar man undersöka den kroppen så kommer man se flera skotthål. Och det kommer vara skotthål från olika vinklar. Och jag tror att Kai Hane avslöjade lite grann, för han sa den här vinkeln som var att pistolen skulle peka neråt. Jag tror att skottet kom kanske uppifrån. Någonstans. Finns det någonting som pekar på att din teori är rätt med att man skjuter på längre avstånd samtidigt som man kanske har en patsy som står precis bakom Palme? Ja, absolut. Och John F. Kennedy är ju typiskt det. Där man skyller på patsy, på Oswald. Som är då, han jobbar, alltså Oswald är anställd av FBI och CIA. Mm. Han har fått uppdrag att åka dit, han vet inte varför. Mm. Han står där och sen så sker det här mordet. Mm. Och sen anger man honom som mördare. Jag tänker på tre saker här, eller fyra kanske. Mm. Kan Patsin vara 33-åringen? Kan Patsin vara Christer Pettersson? Mm. Kan Patsin vara Skandiamannen? Eller kan det vara Dekorimamannen? Vad har du för synpunkter här? Det är bra tankar. Och för att sådana här operation ska funka så måste det ligga flera lager på lager. Mm. För om man tar ett spår och låter det spåret ligga helt fritt så du kan följa spåret, då kommer du hitta gärningsmannen. Mm. Så därför så lägger man spår över varandra. Mm. Så när du följer ett spår så helt plötsligt kommer du in i ett annat spår. Mm. Men du tror fortfarande det första spåret. Mm. Och därför får du inte ihop de här linjerna. Mm. Och det är därför som jag ser det, när man gör sådana operationer så måste man ha flera olika personer, flera olika grupper som inte känner till varandra. Så jag tror att de finns där för att det ska skapa också en viss förvirring. Mm. Ja. När det gäller polisspåret så menar du alltså på att polisen på något sätt skulle ha, eller delar av polisen skulle ha varit med och medverkat till att mörda Olof Palme. Men vem är det mer än själva polisen som ville bli av med Palme? Vem kan det här polisspåret mer omfatta? Har vi några teorier? Eller har du några synpunkter som du har hört inom polisen som det diskuteras som inte får komma ut i media? Ja, inom polisen så tror man absolut inte att det är poliser. För det är ju sån... ett angrepp mot sin heder som polisman. Du vill inte associeras kring mördare. Så det finns, jag tror, väldigt få poliser som tror att det är poliser som har varit involverad i det här. Man måste göra sin egen undersökning själv. Och det som egentligen alla människor behöver göra, det är att studera själv, ställa frågor. För det är ett eget ansvar att bära sanningen och bära den vidare. Och jag ser det att jag tittar bara på fakta. Vilka står på platsen? Baseballligan. Vem står på skjutplatsen? Dekorimamannen. Vem är på gatan? Jo, den blivande spaningsledaren för mordutredningen Holmér. Alltså, kan det bli enklare? Och det är det som är det mest professionella förhållningssättet i en mordutredning, det är att göra saker enkelt. För så fort det börjar bli komplicerat, att hur de här personerna går ihop med varandra, då tappar det fokus. Och då tappar det också ett sammanhang. För sammanhanget skapar ju sen en förståelse för det mig. Mm. Vad jag gör, jag kallar saker vid sitt rätta namn. Jag kallar saker inte för till exempel terrorism. Jag kallar det inte för Palmemord, utan jag kallar det för brott. Och då kan jag utreda vilka brott som helst, som om det vore en stöld eller vad som helst. Jag låter inte mina känslor ta över och göra det större än vad det är. För jag gör enkelheten. Du måste ha en enkelhet och följa linjen, följa spåren då. Och konstatera. Och det svåra är ju det när man undersöker sådana här saker. Det är att du börjar anta. Och sen börjar du fylla i gappen mellan de här fotspåren. Så konsten här, det är att egentligen bara konstatera vem var på plats, vem leder det här, vad gjorde de? Finns det bevis för att den här baseballligan fanns på plats? Massor. Finns det bevis? Ja, massor. Det finns massa vittnen som har sett dem på plats. Hur mycket som helst.
Jag tror att det är 9 eller 10 stycken utav baseballligan som finns på plats där. Hur stor är den här baseballligan? Jag vet inte. Det här var ju liksom lite grann innan min tid egentligen. Mm. Men om jag ska gissa, om de är, ja, kan det vara 10, 15, 20 stycken? Mm. Jag vet inte. Men jag har träffat på några utav de här och gör kärnan på de här personerna. Och... Hur är känslan att träffa de här? Du kan ju bara nämna dem vid något annat begrepp än deras person och efternamn. Mm. För och efternamn. Mm. Nämn någonting om de här personligheterna. Ja. Alltså jag skulle säga så här att vad jag såg det, Holmer skapade ju den här gruppen. Han handplockade ett antal hårda killar. Det var ju tuffa killar det här. Mm. Och de hade rekryterats till polisen för att de var oftast i specialenheter i försvaret. De var kustjägare, var fallskärmsjägare och sådana saker. Och alla var tuffa killar. Mm. Och de ville ha hårda nypor. På den tiden trodde man, på 80-talet trodde man, det är, man ska läxa upp folk. Man ska uppfostra folk med våld. Det var så man trodde i den kulturen. Och därför så handplockades de. Så de och de utnyttjades också för detta. Och de fick också belöning för det här. Mm. Och de hade en övertygelse. Och det fanns en nazism inom den här gruppen också. Där de då uttalade tydligt att de var nazister. Flera av dem. De åkte bland annat till Sydafrika och jobbade då under apartheid-tiden tillsammans med sydafrikanska polisen. Vilket var ökända för alla dessa fruktansvärda övergrepp på svarta befolkningen. Så där ser du själva kulturen inom baseballligan då. Och de ansågs vara riktiga poliser då. Och de hade liksom kängorna, kläderna instoppade i kängorna. Och de gjorde liksom, de slog ihop klackarna och gjorde Hitlerhälsningar och sådana saker. Och jag kan tänka mig att de fann en styrka och en gemenskap i det. Nästa fråga är ju givetvis det också om den här baseballligan. Åker ner och semestrar som sagt i Sydafrika. Mm. Finns det någon koppling till något Sydafrikaspår? Ja, det gör ju det. Och det finns också personer som identifierar det här. Ole Dammegård bland annat så har jag ju skrivit en bok som är 1000 sidor tjock som heter Statskupp i slow motion. Han har gått in i djup, verkligen i djup och detalj om alla dessa fakta som finns kring det här fallet som polisen inte tar upp. Mm. Och han är ju det, han brukar säga att han för ihop punkterna till varandra. Precis som vet, när man var liten så hade man en massa punkter, en massa siffror. Så kunde man följa det med sin penna så blir det en elefant eller något liknande. Sådär. Mm. Han är väldigt, väldigt skicklig på att undersöka. Han är hängiven detektiv, Ole Dammegård. Och han var en av dem som kallades för privatspanarna tidigt i det här. Och han har ju också undersökt John F. Kennedy-mordet. Mm. Så han har ju fått fram väldigt mycket just om just baseballligan och bland annat en av dem som kallas för SS då, som jag fick problem med sen också. Som... SS? Ja, SS. Okej. Okay. Och en av centralfigurerna i baseballligan där. Mm. Och där, jag menar, alla de här hade ju så här specialkunskaper, alltså från Försvarsmakten, som var liksom specialiserade på vapen, taktik och infiltration och sådana saker då. De här människorna som vi pratar om nu, har de haft tillgång till de här vapnen som påstås ha mördat Olof Palme? Lite grövre kaliber, lite revolver. Har de använt sånt i militärtjänst? Oja. Menar du? Jag tror att flera av dem till och med hade egna sådana revolver. Men sen tror jag inte på att det var en grov pistol. Jag tror inte på det. Jag tror att det grova skottet som small av, jag tror att det kommer från prickskyttevapen. För när du skjuter prickskyttevapen, då får det en otroligt genomslagskraft i kroppen. Och jag tror att lögnen i det här, jag tror min bedömning, att få bort lögnen och ljuga bort att Palme blev skjuten med så kraftig vapen, det var att säga att mördaren stod där med en grov pistol, grov revolver. Mm. För det blir en otrolig skillnad i såreffekt, utblödningseffekt av en gevärskula mot en pistolkula. Och själva baksidan, själva utgångshålet blir ju mycket, mycket större. Det kan bli nästan som en krater ibland om man skjuter med ett gevär. Då. Det kan du se på djur man skjuter, på älgar och sånt där. Mm. Hur stor utblödning det kan ske då.
Vad finns det för bevis för att det ska vara någon som har skjutit på lite längre avstånd? Någonting som inte har tagits hänsyn till i några utredningar kring mordet på Olof Palme. Mm. Vad är det som får dig att tänka på detta? Har du hört någonting inom polismakten själv? Just det kring det här. Har ni pratat om det här? Mm. Nej, alltså det är ganska få poliser som vågar prata om det här. Ja. Utan jag pratar ju väldigt med många människor som är som jag, som söker sanning. Som gräver faktiskt och lyssnar på människor som verkligen vet, som sett. Som vittnen som har sett. Men också jämför med andra statsminister och presidentmord, hur de här operationerna går till. Och när man ser att de här personerna är på plats. Baseballligan, det finns folk från Sydafrika, de är här också plats i Stockholm, och hur de då brukar agera, så kan man ju börja konstatera att vissa saker döljs, och det som döljs skulle beskriva precis den teorin som finns då. Får man se obduktionsprotokollet och det finns stora hål i kroppen, ja, då kan man se. Då kan man läsa det från vilken vinkel skottet kommer från och vilken anslagsenergi. Mm. Och är det en stor anslagsenergi, då är det ett gevär och inte en pistol. Mm. Många har ju sagt att det är två stycken skott som brinner av. Mm. Menar du på att ett skott har kommit från långt håll eller ett från kort håll? Ja, minst. Jag tror att det är minst som har skjutit två. För ska du lyckas med en operation på en sån viktig person som Sveriges statsminister, då får du inte misslyckas. Och då måste du säkra upp. För det kan vara så att alla kan ju göra fel. Vapen kan också få stopp. Det kan bli vapenfel, vapenstopp i dem också. Så jag tror att det är minst två skott. Så skulle jag tänka, om jag skulle lyckas med en operation, då skulle jag säkra upp det. För det finns så mycket som kan gå fel. Massor. Att någon annan dyker upp på platsen, eller att han halkar, eller att det blir någon form av bråk där i samband. Det finns så många aspekter som kan göra att en sån operation blir helt avslöjad. Mm. I juni gick man ut och talade om att spaningsledningen och Palmeåklagaren tror sig kunna häkta och anhålla den personen som kallas för Skandiamannen. Varför går man ut med det? Har man haft någon tanke på någon annan men blivit stoppad politiskt av att kunna presentera ett annat namn? Mm. Och så använder man nödlösningen Skandiamannen. Mm. Jag har hört så många nu som har berättat att egentligen ville spaningsledningen nu i juni 2020 gå ut med ett annat namn. Mm. Men man blev stoppade på något ställe. Mm. Och fick ändra sig för att det skulle bli mer politiskt korrekt med att plocka fram en människa som man aldrig skulle kunna förhöra. Alltså. Vad tror du om det? Ja, men absolut. Hela Palmeutredningen är en stor lögn. Det finns massor med saker som är fullt med lögn. Mm. Och hur Holmer driver utredningen mot både kurder och alla möjliga olika riktningar. Mm. Uppenbart är det ju. Mm. Och hur det här mörkläggningen pågår. Så absolut, visst är det så. Och för mig är det så att det är uppenbart lögn att Christer Petersson, åklagaren, roligt att han har samma namn som den tidigare misstänkte och dömde Christer Petersson då, att han pekar ut då Skandiamannen. Det är uppenbart. Alltså är man bara lite grann insatt, då vet man ju att det här är lögn. Och jag undrar hur han kan leva med att ljuga för svenska folket. Han kanske får en ambassadörspost till slut. Det är klart han får. Det finns en belöning som väntar honom också. Tror du att Palmeåklagaren Christer Petersson skulle våga undersöka polisspåret? Nej, det tror jag absolut inte. Han får inte det. Han får inte undersöka det? Nej, det tror jag inte. Nej. Varför? För att då kommer för nära sanningen. Och kommer för nära sanningen, då finns det många människor som kommer att falla med i det här också. Vem till exempel? Så polisspåret har ju egentligen aldrig blivit undersökt. Det har ju varit helt locket på där. Menar du på att myndighetspersoner, kanske vissa politiker och vissa högre tjänstemän skulle kunna vara involverade i det här? Så att det är en större affär
att utreda polisspåret. Men då är det ganska många människor också som inte skulle kunna hålla tyst, skulle jag tro, om det är fler än 3-4 personer som är inblandade. Mm. Det är också frågan om varför man håller tyst. För det är ju många som vet. Och är det för att man inte vågar? Eller är det för att man tyckte att man gjorde rätt? Mm. Eller om man gör man det för att man skyddar någon? Eller är man, om man hållhaka på sig? Mm. Det finns massa saker. Men det finns många som har berättat massa sanningar också. Mm. Och en del hamnar ju under tunnelbanevagnar och de blir påkörda. Och det finns många som dör på ett mystiskt sätt som kanske man inte alls hade förväntat sig. Finns det några bevis för att de här människorna blir slängda framför tåget? Mm. Det är inte bara en massa spekulationer. Det finns, vad jag vet, inga bevis. Utan man kan bara titta på, jag kan titta på att tillfälligheterna skapas. Och jag tror inte på slump. Jag tror, för varje händelse är en fakta. Mm. Och när du inte kan få ihop dem till en linje så är det någonting som inte stämmer. Det är som att du läser en text, så är en bokstav som finns där som inte ska vara där. Mm. Så då är det någonting som är fel. Varför är det felstavat där? Tänker poliserna på det sättet som du gör nu när det gäller att utreda? Ja, det beror på vilka poliser du pratar om. Mm. Och vilka poliser som är tillsatta. Och jag skulle säga att det är landsförräderi att ljuga så till svenska folket. Mm. Att man vet om att man håller tyst om sanningen. Vill man inte ha en lösning på Palmemordet? Är det det du sitter och säger? Ja, absolut. Det är uppenbart. Varför man ljuger. Och vid något förhör sa ju också Holmer om att om sanningen skulle komma fram, då skulle Sverige skaka i sina grundvalar. Vad menar han med det? Ja, det kan man ju undra. Det skulle man ju vilja veta mera. Samma sak var det med Ingvar Carlsson. Mm. När han var på väg in till regeringskansliet. Mm. Några timmar efter mordet på Olof Palme. Han sa någonting liknande. Mm. Precis. Varför säger han likadant som Hans Holmér? Ja, det kan man undra. Och där ser man ju hur den här politiska eliten som de känner varandra som vänner liksom. Och både Ebbe Carlsson, Holmér och baseballligan, och så har du ju partiet, socialdemokratiska partiet, som är så totalt dominerande kraft här i Sverige. Sen, jag menar, är det 100 år tillbaka. Du vill alltså påstå, om jag har förstått allting rätt, att polisspåret och en anställd polis är den som har mördat Olof Palme. Har jag förstått det rätt då? Jag vet inte om de har mördat, men jag vet att de var på plats. Och är det några man ska undersöka så är väl baseballligan och de som är på plats. Vem som har mördat vet jag inte. Men de är identifierade på platsen två minuter innan. Då borde man ju åtminstone fråga dem. Vad såg du? Vad var det som hände? Jag kan inte säga att det var dem, men jag kan säga utifrån vad jag läst att de var på plats och de borde inte vara där. Och Holmér borde inte heller inte vara där. Så varför undersöker man inte? Varför ljuger man och varför mörklägger man? Jag tror att ska vi komma närmare sanningen där så får man börja där och börja undersöka. För polisspåret är aldrig utrett. Den här dekorimarmannen som du påstår har funnits på plats och som är polis. Han hade alltså skjutit tidigare med Magnum-revolver. Han var med i en skjutklubb som faktiskt hade sitt klubbkontor precis kvarteret där, närheten där. Mm. Och de hade ju alla möjliga typer av vapen. Om jag tänker så här då. Baseballligan, Hans Holmér, finns det några kopplingar till Stay Behind? Det vet inte jag, men jag kan tänka mig det. För Stay Behind, vad jag förstår, som jag läst av flera författare också, har ju med Skandia-huset att göra. Mm. Har ju med Palme att göra. Mm. Och så jag vet ju också, gjort min militärtjänst och jag har gjort också, jobbat många år inom polisen, att i Stockholm, under Stockholm så finns det massor med vägar, tunnlar, till och med egna tågnät alltså.
Och där, du kan ta det lätt osynligt runt i hela Stockholm därifrån. Och precis där på den här platsen, där finns det också sådana gångar rakt ner också. Det Stay Behind och sådär. Nästa fråga är givetvis, är svensk polis idag i förhållande till 1986, är de politiskt intresserade eller politiskt skolade till höger eller vänster? Ja, det är också en intressant fråga att prata om vänster och höger. Jag tror inte på vänster och höger, utan det här är en lögn som man har fört in för svenska folket och tror att vi har någon val mellan höger och vänster. Och man kan ta ett exempel, att man säger nazister är höger och kommunister är vänster. Men tittar man då på vad nazism är, det är nationalsocialism, det vill säga att det är egentligen vänster. Det kommer från det socialistiska och kommunistiska hållet. Så det här är bara en form av bedrägeri, att lura folk och föra människor mot varandra, polarisera varandra. Men ja, jag tror att många, om du ska titta på den politiska skalan, så tror jag väl att många poliser är nog mer höger, tror jag, än vänster. Generellt sett, tror jag. Så de är mer borgerliga som poliser än socialdemokrater? Ja, det tror jag. Det tror jag. Är det samma sak med det militära? Det tror jag också. Att det är mer åt det hållet. Vad drar vi för slutsatser kring mordet på Olof Palme 1986 då? Ja, alltså den tiden, 80-talet, det var ju också kalla kriget. Det var ju stora spänningar mellan öst och väst. Men det fanns också ett väldigt starkt Palmehat på den tiden. Och Palme var ju en väldigt framstående, skicklig politiker. Men han gjorde också många dumma saker. Kan du påstå att Leif G.W. Persson har någon form av munkavle då? När det gäller Jaja-affären till exempel. Eller Palmeutredningen. Jag vet inte. Men jag kan ju se att han för en politisk agenda. Han är ju en del av den politiska propagandan, tyvärr. Alltså, jag gillar ju Leif G.W. Persson, han är ju också väldigt skicklig, och så här, men han är en del av det här etablissemangen, och vissa saker ska ut och vissa saker ska förnekas. Och han gör det arbetet för att se till så att den här politiska adeln fortfarande kan få vara på sin plats. Vad vi nu har förstått är att polisspåret är högintressant när det gäller Palmeutredningen, om Conny Andersson får lov att bestämma. Vi har också fler ämnen som skulle kunna vara intressanta lite kort att diskutera när vi pratar om konspirationer och liknande. Och framförallt vad som är fakta, vad som är fake news etc. Om vi använder oss av Estonia-katastrofen, om vi använder oss av corona och covid-19. Kan du koppla någonting till fake news eller? Jag kan koppla till att det är fake. Uttaget, alla de här grejerna som du har berättat om är fake. Det är konstruerade katastrofer som man mörklägger. Estonia sprängdes till exempel ute på Östersjön, och det visste man väldigt tidigt i skedet. Det här var ju 1994. Vilka är vi? Det är alltså landets ledning. Regering visste om det här tidigt. Hur vet du det? Det ser man ju bland annat genom att man var dök tidigt där på Estonia. Marinen var dök där, och Håkan Bergmark var en av dem som har vittnat om att man dök och hittade ju spränghål i det. En annan som har dykt där, det var Jytte Rabe, journalist från Der Spiegel från Tyskland, som bekostade en dykoperation där man då sågade ut metall från spränghålen och lämnade in till de här kriminaltekniska laboratorierna i Europa, som bevisade C4-sprängningar. Så, och där har man ju också hittat sprängmedel kvarlämnat. Vissa sprängmedel utlöstes ju inte. Och därför tror jag också att det var den här bogporten släpades efter lite grann. Den följde inte av på en gång. För att ett av de här sprängmedlen gick inte av, så att säga. Och just enorm mörkläggning, och vad regeringen ville ju ganska fort, det var om de lägga cement över det. Och då kan man snacka om att dölja någonting, med att man ville cementera fartyget som skulle ligga på botten. Så det här återkommer hela tiden, så döljs det någonting. Om jag håller någonting i handen och så gömmer jag den bakom ryggen,
så blir du lite misstänksam. Vad har du bakom ryggen? Och säger, nej, det är ingenting bakom ryggen. Jo, men du håller ju någonting. Varför döljer du någonting för mig? Då skapar du misstroende på en gång. Och det är så vi fungerar. Så fort någon döljer någonting så är det ett spår av att det finns en lögn här. Sanning får inte komma fram. Och ju närmare du kommer sanningen, ju mer motstånd får du. Så vad jag gjorde som snut, när jag undersökte orsakerna, då sökte jag efter motståndet. Och där nappade jag på en gång på motståndet. Och då där jag kom också djupt ner till orsakerna till de här brotten, till de här händelserna. Så tittar man på både Palmemordet och man tittar på Estonia och man kan titta även på Drottninggatan, det så kallade terroristattacken, så det är samma typer av operationer, det är samma typer av dialog, monolog som propaganda som läggs ut också. Och, men vad är det som gör att Drottninggatan får koppling till Estonia-katastrofen till exempel, eller Palmemord? Det är enkelt. Det är så enkelt. Det är så lätt att avslöja en lögn. För första, lögn behöver du inte ens se. Du kan känna lögn. För du kan känna om någon ljuger. Precis som någon talar sanning. Det är en vibration som du känner. Vi människor är begåvade med det. Och det har jag utvecklat under en lång tid. Jag kan känna direkt när någon, det där ljuger du om. Och varför ljuger de? Det är ett spår. Och då kan man börja undersöka det. Så vad jag säger egentligen, det är att själva systematiken, hur man döljer brott, är på liknande sätt både Estonia, Palme och Drottninggatsfallet. Då. Och då behöver man bara några få bevis. För vi pratade om bevis tidigare. Mm. Det är jätteenkelt. Om man tittar på Drottninggatan till exempel, så var det så att dagen innan så hade polisen en terrorövning på Åhléns. Alltså, vad är sannolikheten? Att man har en terrorövning på Åhléns dagen innan. Och sen dagen efter så händer det en terrorattack. Det händer inte. Alltså jag har jobbat 20 år som polis. Och de få terrorövningar man gör, om man gjort det överhuvudtaget. Jag tror inte jag var på någon terrorövning, för det är så sällan man gör det. Och att det sker dagen innan på samma ställe, det är bara lägg av. Det tror jag inte dugg på. Dessutom var det så att innan lastbilen då sades krascha in på Åhléns, så gick brandlarmet innan. Det finns massor med saker, massor så mycket små detaljer. Men vad skulle det betyda att brandlarmet... Att någon har utlöst det innan kraschen sker och innan... Var någonstans? Inne på Åhléns så gick brandlarmet innan. Och vad skulle det innebära? Att folk skulle gå ut? Ja, att någon har utlöst larmet för att någonting, de visste att någonting skulle ske. Okej. Okay. Och en annan sak också. Jag vet inte om det var en kvart efter det här hade hänt. Eller jag uppfattade det som kanske minuter där. Så går Stefan Löfven, vår statsminister, ut och säger att det här är terrorbrott. Hur kan han veta att det är terrorbrott? Hur kan han inte veta att det var en bilstöld? Kanske det var en rattfyllerist. Eller det kanske blev fel på motorn, på styrsystemet på en lastbil som börjar skena där. Hur kan han säga att det var en terror? 15 minuter efter. Jag vet inte. Min uppfattning är så att det var väldigt, väldigt kort. Okay. Och han kan omöjligt veta att en terror... Den enda som vet att det är en terrorattack, det är ju själva gärningsmannen. För det som skiljer på terror och på övriga brott, det är ju intentionen. Vilken intention du har. Som lastbilschauffören tänker så här, nu gör jag det här för jag ska skrämma folket och påverka min politiska vilja. Vem vinner på detta nu då, i så fall, om vi nu ska gå vidare? Vem vinner på den här? Ja, det är ju en klassiker. Follow the money. Mm-hmm. Vem vinner på det här? Och vem vinner på att skrämma människor? Mm. Vem vinner på att få människor att göra som man säger? Och att... Men vad skulle effekten bli av, om vi nu tror på att det här follow the money? Yeah. Vem vinner på detta? Ja, det finns många som kan vinna på det. Bland annat så kan man ju genomföra ett antal lagförändringar som minskar våran frihet. Man kan införa övervakningssystem, man kan öka budgeten till olika myndigheter, men också till privata företag. Och man har oftast redan från början ett färdpaket som man presenterar.
Jag tror dagarna efter så stod man igenom att man skulle öka budgeten till polisen med 700 miljoner eller någonting sånt där. De pengarna bara försvann. För det fanns tidigare hål att fylla för att polisen var skuldsatt redan. Så de där 700 miljoner, de kom ingenstans. De slukades upp av de skulder som de redan hade. Vad tror du polisen skulle säga om de skulle svara på den här informationen som du ger? Jag tror att många skulle bli arga. Jag vet att en del blir upprörda. Mm. Men det är ju så att tål man inte sanningen, då ska man heller inte undersöka sanningen. Mm. För sanningen måste tålas att talas om. Det är ju som egentligen vi ett samhälle där vi hyllar vetenskaplig diskurs. Det vill säga att en observation ska kunna prövas och bevisas. Mm. Och den ska också kunna tålas en kritisk frågeställning. Mm. Och kan du inte ta den frågeställningen, ja, då är det inte vetenskaplighet. Och varför kan man inte vara vetenskaplig i de här brottsfallen? Mm. Vad det gäller terrorbrott eller palmemord eller sprängning av Estonia. Varför försvinner då den här diskursen av titta på fakta? Men då blir det en känslomässig gegga av det hela. Titta på fakta istället. Om vi nu pratar om fakta, vetenskap och sanning och kunskap. Man brukar prata om positivism. Att man ska kunna återpröva samma experiment 2 gånger. Ja. Då har man en sanning. Ja, just det. Hur ska man kunna använda positivismen inom vittnesteorier? Ja, det är en bra fråga. Härligt. Jag skulle säga så att vad det gäller framförallt att utveckla den enskilda människans karaktär och förmåga att vara sann själv. Mm. För utifrån vår egen sanning så kan vi också lära oss att observera och känna igen sanning i vår omgivning. Mm. Om man tittar på ordet sanning så kommer av latinska sum som betyder jag är. Mm. Alltså jag är sanning. Mm. Och hela den kultivering, om man tittar tillbaka till antiken, så handlar det om att du ska vara en god människa. Mm. En sann människa. Mm. Och det är så man skapar också genuina, hållbara samhällen. Mm. Genom att karaktärsutveckla dig själv som en god människa. Det är där också dygderna kommer, moralen kommer ifrån, att vara god. Och även lagen kommer ifrån den här godheten. Mm. Alltså moralen som blir omskriven till lagar, där man då sätter med straffansvar då. Så utifrån att utveckla sig själv till en god, sann människa så kultiverar man människor att kunna vara sanningsvittnen, sanningsbärare. Så utifrån det så höjer vi också beviskvaliteten på korrekta observationer. Så det ser jag som egentligen den enda lösningen på att komma bort ifrån det här kriminella, korrupta, manipulativa samhället som vi idag lever i. Tror du på fullt allvar att vi kommer få fram sanningen kring Estonia-katastrofen, mordet på Olof Palme? Tror du att... Ja, absolut. Vi har redan sanningen. Det är mängder med människor som redan vet sanningen. Och det finns många av våra lyssnare här som kan ta reda på sanningen själva. För att sanningen handlar om att vara sann själv, undersöka. Och sen när du tar all fakta så gör du själv en egen bedömning. Det är det som är kultiverande. När du tar en bedömning, du har en egen uppfattning som du står för. Då kan du också vara samhället till gagn. Och för dina medborgare, dina bröder och systrar också. Så jag uppmanar verkligen alla människor att undersöka själva. Men innebär det också att vi får fram en person som vi kommer att kunna döma? Ja, det är intressant. Oavsett om vi kan döma eller inte så är ändå sanningen ännu viktigast. Och vem som också är medskyldiga, vilka har mörkat det här? Varför ljuger uppenbart de här ledarna som håller med er, Ebbe Karlsson? Varför ljuger de? Det här får inte ske. Det här är ett omoraliskt samhälle vi lever i. Och vi, både du och jag, vill inte leva med människor som går runt och ljuger för oss. Det är ingen människa egentligen som står ut med det. Utan vi vill vara ärliga, uppriktiga, kärleksfulla människor. Så det är en skymf emot hela det goda samhället att vi tillåter sådana höga ledare ljuga för oss. Mm. Polisspåret verkar vara hett.
om jag ska förstå Conny Andersson. Frågan är bara, varför slutade du som polis, Conny? Ja, det var så att när jag fortsatte att söka sanningen, orsakerna som snut och kom så djupt ner, så såg jag också hur det här, de här korrupta nätverken satt ihop. Och när de här då poliserna, åklagarna, tjänstemännen inom polisledning såg att jag var nära att avslöja dem, så skapade de falska anmälningar, olagliga åtal och lyckas också till med ett olagligt dom för att sätta mig på plats. Och när man sätter en person på plats, en polis på plats som är känd för att vara så snutig, så att säga, att ta reda på sanningen, då lamslår man hela poliscommunityt. De vet att gör du det här, gräver du det här, håller du inte käft, så blir det samma sak som händer för er som är Conny. Så det som hände det var att de satte mig i källan, så att säga, och åtalade. De lyckades inte i början, men med hjälp av en massiv kampanj genom mainstream-medierna, alla de stora tidningarna, alla de stora fyra tidningarna, genom SVT, genom radio. Karaktärsmördar man och tar från trovärdigheten, i det här fallet mig då, så kan man då liksom få igenom olagliga domar. För det är ingen som kommer att höja ögonbrynen åt det. För att någonstans känslomässigt säger man, ja, men det var något konstigt med den här personen i alla fall. Och det är så man kommer undan med övergrepp. Om man tar till exempel Kvickfallet. Mm. Alltså Kvick, han blev dömd för 8 mord. Han har inte dömt, han är fria från alla. Han har inte dödat en enda människa. I alla fall inte utav de här 8, vad man har kommit fram till då. Men genom att man har pumpat fram, genom medierna, en sån, ett karaktärsmord över Kvick. Så till slut så gör det egentligen ingenting. Om vi inte får honom dömd för de andra brotten, så kan man åtminstone få honom dömd för andra brott. Även om man inte har gjort dem, så förtjänar han det. Och det här finns i kulturen. Jag hör det finns inom polisen också. Ja, ja. Den gjorde ju inte det här, men han har gjort säkert mycket annat. Då ursäktar man sig själv. För att målet är att bestraffa. Och inte att vara i rättvisa och sanning. Mm. Så det här är ett jätteproblem. Det är ett moraliskt problem. Jag ser att stor del av vårt samhälle har ett moraliskt förfall. Det är ett problem att vi själva som medborgare inte kultiverar våran karaktär i moral. Du blev dömd för tjänstefel, Conny. Nej, jag blev dömd för misshandel genom prejning. Jag blev dömd för att använda handfängsel i en gripande situation. Jag dömd för tjänstefel för att jag hade fört hem en ungdom till sina föräldrar. Och sen blev jag dömd för ytterligare fall av tjänstefel för att använda handfängsel. Så jag är den första polisen i svensk rättshistoria som är dömd för handfängselpåläggning i en gripande situation. Jag är också den första polismannen i svensk historia som är dömd för misshandel genom prejning på ett fordon. Det har aldrig skett förut, och jag tror inte det har hänt nu heller. Men det var en direkt, för i Svea hovrätt så gick man in och ville avsluta min karriär. Det var det som var hela... Och i Svea hovrätt så finns det också baseballpoliser. Dekorimamannen bland annat sitter ju i svenska i Svea hovrätt. Var han med och dömde dig där? Nej, han var inte där. Men jag kan bara konstatera att sådana nätverk finns även i domstolar, åklagare, i poliser och inom politiken också. Så, ja. Men det slutade ganska bra för dig, Conny. Du blev dömd i hovrätten. Men vad hände sen som gjorde allting lite bättre? Jag hade ju en ängel som klev in, en modig ängel. Då var han rikspolischef, Sten Heckscher heter han. En kille som då är uppfostrad och levt i etablissemanget nära det socialdemokratiska partiet och sådär. Och han, vad jag ser, kände till det här med baseballligan och de korrupta poliserna och tjänstemännen. Och det var ju sagt, så för planen var att döma mig och sparka mig från polisen, för jag var för nära sanningen. Så i
det här så kallade PAN, personalansvarsnämnden, en egen liten rättegång där landets högsta polischefer och politiker, de sitter där och ska döma om du ska ha kvar jobbet eller inte. Det var en stor sorg för mig. Och jag hade hört också av facket att jag skulle bli avsatt då. Jag skulle få sparken då. Så när jag talat från hjärtat och berättat hur det gått till, så säger Sten Heckscher så här att fallet är avslutat, du behåller jobbet, säger han. Det här har varit en lång intervju med Conny Andersson. Vi har grävt lite grann i olika teorier kring vem som har mördat Olof Palme. Vi har pratat lite grann med Estonia också. Men vi har också pratat om korruption, konspiration och vad det kan innebära när man jobbar som polis till exempel, eller olika utredningar. Får vi chansen lite längre fram, så vill ni titta, kanske ställa en del frågor till Conny Andersson. Vi kanske gör en uppföljare. Och ni som nu vill ställa fler frågor till Conny Andersson, under förutsättning att du själv vill svara på dem. Absolut. Det vill du? Ja, ja. Då kan vi utmana er här som kikar på detta att ställa era frågor under den här kommentatorsfunktionen på Vimeo eller YouTube. Och så gör vi en uppföljare till Conny Andersson med alla era frågor som ni skickar in. Och så får vi en del två av det hela. Vad tror du om det? Det låter jättebra. Ja. Det var jättetrevligt att vara här med dig och ha goda samtal. Tack så mycket. Tack. Och för er där ute nu så vill vi bara säga följande. Tillbaka till studion. Tack. Tack så mycket, Conny. Tack så mycket. Tack. Kul att få träffas. Mycket trevligt. Det var en lång intervju där. Ja, hur långt har det tagit? Ja. Oj, en timme och 20 minuter. Magiskt. Jag vågar inte avbryta, men jag tänkte, kan vi köra en gång? För det har inte funkat kameror och ljud. Eller hur? Ja, precis. Ja, precis.